silo. Oh, B should be maybe clear. I cover you. Men liksom så här, man tänker på det. Jag smakar inte. Ja, smak, det är mörkt bara. Okej. Land på. Vad är nästa? EU en profile picture? Russian dog! Kom Magdalena Andersson, höll samma tal. Vad var roligt. Då hade jag röstat på Miljöpartiet. Jag var knivad. Jag tänkte avli... Okej. Sån. Nöjds! Är det vad jag tar eller vad fan? Ja, typ. Enkel AFK. Help! Please! I fucking killed all the team and you stay AFK, man. How is that acceptable? Are you the guy, the orange in their team? Fucking tumor? Sorry, fun game. Vad säger de inget öron? Jävla NPCs vi kör med. Går. Jävla hora. Men... Jag sa till dig! Va?